vem är Sveriges största guldhopp i OS? Charlotte Kalle. Sandra Näslund. Jag tror att generellt att alpint har väldigt mycket medaljmöjligheter. Och jag tror att en sån som Frida Hansdotter är en av våra största medaljchanser. Lag Edin i curling skulle jag tro. Men jag säger Charlotte Kalle. Ja, det finns ju flera riktigt bra chanser. Både på skikrossidan har ju sett väldigt bra ut. På längdsidan har vi ju ett par vassa tjejer med Charlotte Kalle och Stina Nilsson som också levererar riktigt bra där. Och curlingen är ju alltid het på OS och brukar leverera, och de är ju rankade världsettor, både damerna och herrarna där. Så att det, ja, det finns några riktigt bra i alla fall. Jag skulle säga Charlotte Kalla faktiskt. Jag vet att det är många som tror att curlinglaget för herrarna kommer att plocka hem guldmedaljer, men jag tror på Charlotte Kalla, hon är alltid bäst när det gäller. Jag tror väldigt mycket på skikross faktiskt, och då framförallt Sandra Näslund. Så jag tror det är en känsla jag har. Hon är så pass bra liksom i sin sport och har varit så överlägsen i många tävlingar i år, så att jag tror mest på Sandra Näslund. Kan nog vara, möjligtvis vara Sandra Näslund skikross tillsammans med Henrik Hallå, tror jag. Ja, det som har tornat upp under året som jag tror, det är Charlotte Kalla. Hon ser ju väldigt stark ut och har gjort väldigt mycket bra lopp och har en förmåga att kliva fram när det gäller som mest. Så jag tror Charlotte har den största chansen, inte bara att ta en medalj utan kanske till och med flera.